Mitt namn är Fredrik Karlsson och jobbar som produktionschef på Kopparbergs bryggeri. I Kopparberg i Västmanland ligger Kopparbergs bryggeri. Här har bryggeriet funnits sedan slutet av 1800-talet och det är här länets största klimatinvestering ägt rum. Vi har satsat på att bygga en klimatmässigt hållbar energiförsörjning till vår produktion. Bryggeriets anläggning för ånga- och värmeproduktion hade investeringsbehov och det fanns outnyttjad potential för att ta tillvara och använda spillvärme. Därför skapar vi denna energicentral. Här inne producerar vi värme, kyla och tryckluft i bryggeriet. Då har vi kommit in i panncentralen. Här producerar vi ånga för värme och processen inne i bryggeriet. Förr tillverkar vi värme med två stora oljepannor. Nu har vi ersatt det med två pelletsbrännare som gör att vi minskar utsläppen av växthusgaser med 97%. I den nya energicentralen har vi även investerat i en ny effektivare kylanläggning och en tryckluftcentral. När man producerar tryckluft så får man mycket spillvärme också. Båda de här kompressorerna har vi vattenkylning på då, så vi tar hand om spillvärmen och använder den inne i bryggeriet. Normalt sett i ett bryggeri så har man överskott av värme. Och för att kunna ha balans i energisystemet internt så har vi skapat ett internt fjärrvärmenät. All spillvärme från olika processer tas tillvara och används till varmvatten, värma upp lokaler och i produktionen. Till exempel vid tillverkning av kyla får vi också värme. Minus 5 grader kylvatten ger plus 50 grader till spillvärmesystemet. För att kunna tappa produkten med de höga hastigheterna vi gör så måste vi kyla ner den för att den inte ska skumma. Därefter värmer vi upp produkten igen. Och det uppvärmningssystemet använder vi spillvärmen som kommer från energicentralen. I bryggeriet är 11 energimätare installerade och håller reda på var det uppstår överskottsenergi och var i produktionen man kan använda den. Eftersom bryggeriet inte producerar exakt likadant hela tiden behöver vi kunna styra flödena av energi. Nu är vi i kontrollrummet för nya energicentralen. Och här har vi överblick över hela energisystemet vid bryggeriet. Så här kan vi följa upp och styra hela energiproduktionsanläggningen och energiflödena inne i bryggeriet. I den här behållaren så är det aska från förbränningen av träpellets. Den aska som blir kvar använder vi som gödsel och sprider ut i skogsmarken. Tillsammans med pelletspannorna sparar det nya energisystemet 400 megawattimmar el per år. Med spillvärmesystemet hoppas vi kunna minska vår totala energiförbrukning med 20%. Det är en strategisk investering för bryggeriet där vi framtidssäkrar vår energiförsörjning samtidigt som vi också arbetar för en hållbar framtid.